Åh, oh, då är det fredag i Bangkok. Nu har vi ätit en god frukost på hotellet och nu tänkte vi ge oss ut på lite shopping. Och jag tänkte visa lite grann våra favoritshoppingställen här i Bangkok. Det här heter Paper Plaza. Här har de mycket... Ja, jag kan visa vad jag har köpt. Nej, jag visar förresten inte vad jag har köpt. Jag kanske ska ge bort något av det. Men de har lite saker. Det är väl mycket för scrapbooking och man ska göra inlivningskort och sånt där. Men de har lite andra pappersvaror som jag brukar köpa här inne. Och billigt är det också, kan jag säga. Sen kan vi visa att om vi går lite bort över här. Svensens Ice Cream. Brukar vi, det måste jag säga att jag inte är dugg sugen på glass, för det var ganska mycket vi åt i frukost. Men Svensens Ice Cream kan jag rekommendera. Jag kanske glömde att tala om vad vi är. Vi är i shoppingmäckat MBK. Ni som har varit i Thailand, ni vet vad MBK är. Här gillar många kvinnor att gå och många karar vill inte gå här, vill jag på säga. Men ja, jag vet inte, jag tycker det är så där ibland, för det är fruktansvärt stort. Men vi har hittat vissa affärer. Och som sagt var ingen glass på Svensens den här gången, men jag kan rekommendera Svensens, det är en väldigt god glass. Kanske den lite högre prisklassen, men nu ska vi gå vidare till en annan affär som jag gillar. Tudelu! Jaha, då är vi i en annan affär som det här stället har jag handlat på mycket, Naraya heter det. Som ni ser så är det mycket små väskor och stora väskor och allt möjligt i alla de mönsterpåler. Vad heter det? Mönstermixer. Naraya finns ju över massor av ställen i Bangkok. Första gången jag var i Thailand någonsin för 20 år sedan så var jag i Patong på en Naraya och då var jag överlycklig. Det var ju, det är väldigt billigt här och bra och så, men jag har lite ledsnat på det här konceptet och sen har jag faktiskt en hel del i Sverige som fortfarande jag inte har gjort något med. Den här väskan hittade jag när jag var här för ett år sedan. Den gillar jag verkligen. Jag hade tänkt köpa en till då, men den var väl så populär så den tog slut direkt kanske. Den här typen gillar jag, annars är det lite för mycket rysk och rosetter. Idag tänker jag inte handla något i här, jag vill bara visa er. Jag kan visa bort över där så ser man ju lite mera rysk. Ja, vi fortsätter vidare till... Ja, vi kan fortsätta till ett annat ställe. Det här Naraya kan jag tala om, det ligger inne i... varuhuset Tokyo som ligger här i MBK. Det ligger på nedre botten. Men man får väl leta sig fram. Ni som kanske någon gång kommer hit och vill titta på Naraya och köpa någonting. Precis kommer det kineser eller japaner hit och köper fulla kassar. Och en gång såg jag faktiskt en kar som satt på en stol här utanför och sov. Han var nog lätt uttråkad. Hej då! Nu är jag utanför Jim Thompson. Jim Thompson, det har ju funnits länge i Thailand och det är ju med fokus på siden silkesaker. Och Jim Thompson har jag handlat väldigt mycket på. Det var också en affär som jag besökte allra första gången jag var i Thailand. Men de ligger ju i en helt annan prisklass än Araya. Här har vi till exempel, den här köpte jag förra gången jag var i Thailand. Då kommer jag inte ihåg vad den här kostade. Den kostade en bit över 100 kronor i alla fall. Och här har jag köpt både presenter och mycket till mig själv. För något år sedan här så gjorde de om konceptet. De har gjort om hela butiken och den har blivit mycket mindre. Och sen tror jag de har liksom gjort om det mot lite exklusivare varor och sådär. För att förut hade de mycket mer att välja. Och de har även en restaurang har tillkommit här. Igår var vi på Jim Thompsons restaurang som ligger alldeles nära där vi bor nu på hotellet. Där har de Jim Thompsons house. Det var där Jim Thompson bodde. Det var ju han som startade att, ja vad han nu gjorde, importerade, han startade sidentillverkningen här i Thailand. Sen försvann Jim Thompson, han försvann någonstans till Malaysia och bara, han skulle ut och gå. Jag vet inte när det var, om det var på 70-talet eller, nu törs jag inte uttala mig korrekt, men han skulle ut och gå någonstans på The Highlands i Malaysia, bara försvann. De har spekulerat i vad som hände honom. En del tror han blev mördad och en del tror han blev uppäten av en tiger eller ja, puts väck borta. Men hans livsverk finns ju kvar ändå så att, ja, jag har handlat en sak. Jag handlade igår. Nu talar jag inte om vad det är. Det var inte till mig själv. Kul nu! Ja, nu har vi fikat gott här på Mandarin Oriental Shop. Det är liksom vårt ställe. Vi har
fick att vi delade på en kroppsmissjö. Han ska ju alltid vara värst. Han tog, var det saffertårta och så tog han ischoklad. Det där tyckte jag var lite mycket. Oj, nu tror jag det väller in folk här. Det är kineser och japaner och du vet ju allt. Ja, det kanske inte var så bra sagt. Men i alla fall, och jag tog en iced kaffe latte. Och så tog jag en bakelse. Det var liksom coconut mousse med rhubarb and strawberry jam någonting. Det var jättegott. Och här har lite saker inför påsk här som vi kanske kan zooma in. Det är lite roliga ut, men kanske choklad och sånt där. Ja, här brukar vi som sagt bara fika. Det har vi gjort många gånger och tyvärr så har de inte kvar min favoritbakelse, The Wave. The Wave, det liksom var en stor makaron som var fylld med hallon och någonting emellan. Men om vi liksom börjar gå lite längre bort här så kan vi gå. Så mitt emot Mandarin Oriental så har vi Harrods. Det här är ju sånt man kan handla. Här är lite kakor och kex och sånt. Så kan man även handla leksaker, nallebjörnar och sen har de fika och sånt här. Så att, ja, nu är vi mätta. Belåta. Ja, jag måste säga att det finns väldigt mycket bra shopping här i Bangkok. Det gäller att bara hålla i plånboken. För det finns en hel del dyrt här inne på. Så det jag glömde säga att vi är inne på Siam Paragon. Det är en av de mer lyxiga gallerierna här. Så här finns ju Chanel och Louis Vuitton och alla de här stora märkena. Men ja, nu ska vi åka upp på Boots. Vi ska hitta en Boots. Jag har en sak jag ska handla där. Ja, hej då! Då har vi förflyttat oss in i MBK. Vi har varit och handlat lite på Boots. Jag kan ju visa vad vi har handlat på Boots. Det kan jag rekommendera de här. Det här är alltså typ som Alvedon ungefär. Jag tror det är 100 stycken i de här. Säg att de kostar 25 kronor. Kanske, ja. Vi köpte 2 burkar. Ja. Sen så upptäckte jag den här affären. Lemongrass House. Den verkar ny här, för den såg jag inte förra gången. Jag hamnade på den i Phuket och de har ganska fina grejer, men det är lite dyrare. Här har jag lagt samma till mig själv. Tandkräm, frangipani och talk, som jag gillar ju talk. Royal Lotus Baby Powder. Så den här affären kan jag rekommendera. De har mycket body lotions och bath oils och sånt där. Ja, nu fortsätter vi vår shoppingvandring.